good at pretending. Keep on smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backwards. Bruises covering my walls, but they fall down. Hej allihopa och välkomna tillbaka. Jag står i träningskläder i en träningslokal för att jag ska göra min andra träningsvideo någonsin. Förra gången så gjorde jag en med mina bästa rumpövningar och den blev väldigt, väldigt uppskattad. Så nu tänkte jag att det är dags att göra en med mina bästa magövningar. Och jag är i träningslokalen Movements som Mimmi Kapell har. Så gulligt att jag fick låna den. Det kommer bli mina 6 bästa magövningar. Och så kommer ni kunna ha på videon samtidigt som ni tränar. Och det som är allra bäst tycker jag med de här magövningarna är att de går att göra hemma utan vikter. Men vill man liksom göra dem lite svårare så kan man också köra dem på gym med vikter. För att utmana sig själv lite. Så jag tänker att ja, men vi kör igång. Och det är dags att köra igång med den första övningen som är Russian Twist. Jag har en 5 kilos vikt i den. Man kan ha mer, man kan ha mindre, man kan ha ingen alls. Men innan vi sätter igång fullt ut så vill jag ge ett litet tips till er som jag fick av min PT för, ja, men jag tror det var 2 år sedan ungefär. Och det är att när man kör magövningar så ska man alltid spänna coren. Man ska känna att magmusklerna är spända. Och jag har alltid haft ganska svårt att hitta kontakten med mina magmuskler. Men tipset jag fick är att man ska låta lite som en orm. Man ska ha ett väsande S. Och så känner du på magen samtidigt som du gör. Och då kommer du känna att magmusklerna spänner sig. Och det är det vi vill åt under hela magpasset. Så jag kommer köra 12 repetitioner av varje övning. Och nu på Russian Twist så lutar jag mig tillbaka. Och håller ryggen rak. Och vikten nära bröstet. Och sen så tar jag mig sida till sida och där vikten marken. Så kör vi. Nu kommer vi till andra övningen som är en klassisk plankan. Jag kör 30 sekunder. Och jag kör alltid på underarmen med händerna ihop. Det känns bäst för mig. Och här är det viktigt att tänka på att vara helt rak i kroppen. Och inte stå upp med rumpan eller för långt ner. Så man ska liksom vara en rak linje. Sätt igång. På tredje övningen så hälften är snart avklarade och den här kallas för stjärnan. Så man lägger sig rak lång och sen ska man upp och nudda motsatt arm mot motsatt ben. Så jag går åt. Så. Övning 4 och den här heter alternerande hand touch. Så skönt för magövningar, man får ligga ner mycket. Och sen så drar man upp magen lite grann så att det blir en spänning. Och sen ska man nudda hälarna så här. Dags för en form av hög sit-up. Samma sak här, lägger sig ner med benen böjda, armarna rakt upp. Du ska liksom inte röra armarna så de är alltid fast här. Och så upp med magen. Mm.
till den sista magövningen som är den värsta. Man sparar alltid det värsta till sist. Den här kallar jag för planksågen. Ingen aning om det är rätt namn. Men det är det jag kallar den. Den är hemsk. Så det är samma här. Man ställer sig i plankposition ut med benen. Och så åker man fram och tillbaka. Åker. Man gungar fram och tillbaka så här. I'm smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backwards. Bruises covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah, Alltså jag fick verkligen upp pulsen på den sista övningen. Och jag kände verkligen alltså att magen brinner. Och jag ska inte göra det. Men det ni ska göra är att ni ska göra det här. Man ska göra 3 varv. Så ni ska göra det här 2 gånger till. Det är alltid så jag brukar köra. Bra kämpat. Hoppas ni tyckte det här var roligt. Och att det kändes mycket i magen. För det ska du göra. Jag är helt slut som sagt. Och det vore så roligt om ni ville dela när ni kör det här passet. Och tagga mig på Instagram. Och ja. Ha en jävligt bra dag. High five!